God morgon och välkomna till en ny vlogg. Och idag ska jag mealpreppa. Så jag ska visa er all mat som jag ska göra inför kommande vecka. Och jag är superhungrig nu. Jag har precis vaknat och gjort min hudvårdsrutin. Så jag vill verkligen få i mig frukost. Så vi börjar med frukosten. Så jag börjar med att koka äggen. Och nu så ska jag fixa små skålar så här med kefir. Det är den här kefiren som jag använder. Och detta är frysta blåbär. Och så toppar jag med honung. Nu har jag bara gjort tre, men det här blir liksom inte så trevligt om det här står i kylskåpet allt för länge. Så nu har jag till tisdag, onsdag, torsdag i alla fall. Och sen när de här är slut så gör jag bara tre till åt gången och liksom fortsätter så. Så till frukosten idag så har jag faktiskt hällt upp lite så här i en skål. Jag tycker om när det är sött. Så det är därför jag har honungen i. Kolla vilken fin färg det blev. Det är så att denna. Jag hatar att äta frusna grejer. Eller rättare sagt, jag hatar att bita i frusna grejer. Men jag äter även ett ägg till frukost. Och jag kör bara så här. Så vanligt salt på. Nu blir det jättemycket. Kokt lite väl länge. Och sen så brukar jag dricka kaffe. Men jag gör inte det förrän efter jag varit ute och gått. För jag går ut och går. Och sen så när jag kommer hem så typ fixar mig och sånt här. Sminkar mig och sånt. Och då tycker jag om att dricka kaffet samtidigt som jag gör det. Istället för att typ så här, behöva stressa ner det nu. För att när jag äter frukost nu på morgonen så gör jag det ganska snabbt. Det är därför jag inte äter så mycket också. För att jag vill liksom komma ut och gå och få det gjort. Men jag måste äta innan för annars så kommer jag svimma när jag är ute. Då går vi ut och går. Vad är det för någonting i lådan? En leverans av en råtta. Men ser man här? Ser man? Hej, ser man? Jag dricker kaffe ur en julmugg. Jag ska ta och påbörja lunchen nu och jag ska göra misosoppa. Jag är så taggad för att det är, alltså det är så gott. Så det första jag kommer att börja med är att skära upp purjolöken, champinjonerna och tofun i bitar. Det blir ju väldigt mycket, särskilt med purjolöken. Så det jag gör är att jag har lagt en del av champinjonerna och en del av purjolöken så här i en påse. Så ska jag frysa ner det här. Så har jag liksom till att göra mer misosoppa om jag blir sugen på det. Så i med vatten i en kastrull. Jag kommer använda typ 2 liter vatten. Så här ser misopastan ut som jag använder. Så jag tror jag börjar med 2 matskedar så här. Så rör jag runt lite så att det liksom löser upp sig i vattnet. Och egentligen så ska det ju vara fisksås i misosoppa. Men jag gör en helt vegansk variant. Jag har såna här ark. Och de har ju lite så här smak av havet. Så jag tänker att jag ska ha i det. Som en smaksättning också. Så jag kommer bara så här klippa det i så här små bitar. Herregud, det åker överallt.
Och nu börjar det koka här. Så i med lite rödlök och champinjonen. Och det här blir en ganska så här innehållsrik misosoppa. Annars brukar det vara väldigt, alltså, vattnigt. Men jag har ganska mycket saker i min, så att det liksom ska vara lite mer mättande. Så ska det här få sjuda några minuter. Och nu så lägger jag i tofubitarna. Jag ska bara smaka av lite. Jag ska i lite soja så att det blir lite salt. Nu är det typ perfekt. Till det här så ska jag även ha lite ris. Så jag häller bara över lite i en skål och värmer upp. Ska jag säga att man hjälper mig att redigera? Ja. Så min plan är att jag ska äta gröt till kvällsfika. Och jag vill ha lite nötkräm till det. Och jag har så sjukt mycket nötter. Jag tror ni kan säga här, jag har flera påsar nötter. Matberedare behövs i alla fall. Sen honung, typ en tesked så här. Och sen så har jag kakao i en matsked. En liten bok. Det här är ganska så, alltså, fast. Men jag vill inte använda så mycket olja. På med locket. Och så förvarar jag den här i kylskåpet. Jag ska även passa på att börja på middagen som jag ska göra. Och till middag så ska vi ha rotsaker. Jag ska göra en sallad med rostade bönor i. Och sen så ska jag även göra en ärthummus. Och sen Sebbe ska ha kyckling till. Och en så här färdig sås. Eller så här pulver så som jag ska göra. Jag har redan en påse med förkokta vita bönor. Det här är Ica Basics torkade vita bönor som jag har kokt så att de blir mjuka och har haft blötlagda i flera timmar och sånt här. Men jag brukar göra alla på en gång och sen så fryser jag in dem i påsar. Så är det lättare att ta fram dem och ha dem. Men jag tänker att jag ska smaksätta dem här lite med lite olja och kryddor och rosta dem i ugnen. Lite olivolja. Lite lökkrydda. Ganska mycket. Salt. Paprikapulver. Cayennepeppar. Och så blandar jag ihop det här så att alla bönorna är täckta jämnt. Jag sprider ut dem så att alla liksom blir rostade typ lika mycket. Och så in i ugnen på 200 grader. Jag är en såsälskare så jag måste ha någonting såsigt till min mat. Så jag tänkte att jag skulle göra en ärthummus. Så vi behöver gröna ärtor och de här kommer jag bara koka tills de blir mjuka. 3 klyftor vitlök. 1 matsked tahini. Lite rapsolja. Citronjuice. Så här ser det ut när det är färdigt. Jag har faktiskt aldrig smakat det här. Så jag tänkte jag ska...
Det var fan skitgott, jag älskar ärtor. Men jag ska smaksätta med salt. Lite svartpeppar. Och så ska jag vara lite wild and crazy och ha lite koriander i. Blanda, blanda. Alltså, vad är det här för något gott? Varför har jag aldrig gjort det här innan? Jag ska även göra rotsaker i ugnen. Så jag börjar med att skära upp potatis och rödbetor i stavar. Jag hade även i morötter som vi hade i frysen. Som jag har tinat upp. Så vi kör lite olivolja på detta. Salt. Paprikapulver. Lökpulver. Och så blandar jag ihop det så att allt blir täckt. Häll upp på en plåt. Och så in med det här i ugnen i en timme. Jag kommer att avvakta lite med det andra eftersom att det här ska vara inne i en timme. Och jag ska göra Sebbes kyckling och sen även resten av salladen om en stund. Jag har inte riktigt bestämt mig än vad jag ska göra med Sebbes kyckling. Jag tror typ att jag ska steka den och sen sätta in den i ugnen lite. Jag gjorde inget jättekomplicerat för kycklingar. Vi hade pyttelite bacon kvar, två skivor, så jag lindade in två kycklingbitar bacon. Sen så stekade jag det i smör. Sen har jag på den här kryddan, det är typ bara så här chili, peppar, saltblandning. Och sen har jag även på lite timjan. Sebbe är inte så här jättemycket på kryddor. Så man behöver liksom inte så lägga ner så jättemycket tid på att krydda hans grejer. Men jag ska bara steka kycklingen så att den får lite yta, lite stekyta. Och sen så tänkte jag att jag ska sätta in hela stekpannan med kycklingen in i ugnen i typ 20 minuter. Så till salladen så använder jag den här salladsmixen. Jag tycker den är ganska god. Gurka, tomat, majs, rödlök. Jag hade egentligen velat ha jättemycket mer rödlök i, men Sebbe tycker inte om det så mycket så jag får lugna mig. Salladskrydda. Och så blandar vi ihop allting. Så här är hur mitt blev. Här är rotsakerna, här är ärthummusen, salladen och sen så la jag bönorna på så här. Och här är Sebbes med kycklingen och bananasås. Alltså den här ärthummusen. Det är så sjukt god. Så när det kommer till själva förvaringen av maten sen i kylskåpet så har jag liksom hällt upp allting för sig själv i matlådor. Så här i bönorna. Här har vi sallad. Jag kommer behöva göra mer sallad i veckan för det här kommer inte räcka så jättelänge. Och sen så har jag två lådor här med rotsakerna. Jag tror även att vi kommer behöva göra fler rotsaker. Men vi har mer morötter och mer potatis kvar. Så det är bara till att slänga ihop och in i ugnen liksom. Jag är äntligen färdigredigerad med en vlogg nu så jag håller bara på att exportera den och så ska jag ladda upp den. Det är vloggen som ska upp imorgon. Sen så satt jag och tittade på Facebook Marketplace och jag fick upp ett skåp till badrummet.
För 300 spänn, skitbilligt. Så jag skrev faktiskt och frågade om skåpet fortfarande finns kvar. Det enda som jag, alltså som gör att jag drar mig ifrån att köpa möbler på Facebook Marketplace. Jag har faktiskt aldrig köpt någonting genom Facebook Marketplace. Men så här större möbler, det är att få hem dem. För vi har en väldigt liten bil. Det får inte plats mycket i den bilen. Så här saker som redan är liksom ihopbyggt, vilket alla möbler är om man köper det begagnat, så är det svårt att få hem det. Alltså vi har ingen dragkrok och sånt här, så släp är inte ett alternativ. Alltså man kan ju hyra typ en van eller så, men det känns så himla onödigt att gå igenom. Alltså om det är något sånt här som man verkligen, verkligen vill ha, till exempel om man hittar typ en soffa eller något helt möblemang för ett bra pris liksom och ändå vill ha det, visst, då funkar det. Men för att bara de ska få 300 kronor så känns det inte värt att typ hyra en van för typ 1000 spänn. Möblen blir väldigt mycket dyrare än vad det hade varit, och då är ny pris billigare, då försvinner liksom hela grejen egentligen. Alltså jag är allt för att köpa begagnat, det är mycket bättre än att köpa nytt, men jag kommer inte betala mer för någonting begagnat än vad jag hade betalat för det nytt. Jag gör inte det, särskilt när det är liksom mycket smidigare att köpa det nya. Tyvärr. Hatar mig för det, men så är det. Så det är det enda som är så här. Hur ska jag få hem det? Jag ska göra kvällsfika nu. Så 1 deciliter havgryn. 1-2 deciliter vatten. Och så ska jag tillaga det här i mikron. Jag tar lite vatten till. Jag kommer ha på kanel. Oh, jävlar! Kanel för hel jävla elefant. Blanda. Jag kommer ta på lite honung. Om den vill komma ut. Och blanda igen. En hel banan. Sen så har vi nötkrämen som jag gjorde innan idag. Jag tar typ så här mycket. Sen har jag faktiskt kvar kaffe sen innan idag. Jag drack inte upp allting. När jag inte gör det brukar jag ställa in kaffekoppen i kylskåpet. Sen så kan man bara värma upp det igen och dricka senare. Men det här ser ändå helt okej gott ut. Det råkar bli lite översvämning i skålen när jag tillagade i mikron. Jag kommer skriva alla recept och länkar till recept i beskrivningen. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!